Jag kommer ihåg revyn 82. Då var Bosse med. Och Tommy. Och Katarina. Och Mikael. Nej. Som det här gänget jag talar om är tillbaks. De är tillbaks. Ska jag klara av det här? Att jag skulle tala om för att nej, det ska bromsa att jag... om vi ska... Att jag skulle stanna, lätt... vi ska stanna på den stanna linjen nu då, att jag skulle ha lätt däck styra. Ja, men herregud, det ska men vara så jävla svåra. Men nu ska jag... Vadå? Nu ska jag vara... Nej, men akta nu först. Ja, nu ska jag vara... Först, ja. Ja, välkomna ska ni vara då allihop till det här inga visningar till lika premiärturn. Det är just den första gången som är premiär. Ja, just så, just så. Och nu har vi då gjort en propopyp. Och han står hennes i och han är alldeles precis... Lika som han är som står utan den som vi ska åka med sedan. Ja, just så, ja, ja. Så har vi då, vi har köpt rälsen utav SJ och så har vi grävt ner han då i Milla Bjus och så Grycksbo då. Från Grycksbo till Bjus i Kroke och Krumbukte. Ja, just så. Ja. Det lär inte bli någon mer åkning då för SJ till Grycksbo. Så då tog vi och tänkte att vi skulle då köpa den där rälsen då utav SJ då för gängse dagspriser i kronor och käkar. Ja, gjorde. Ja, sen nu hade jag tänkt så här då, liksom att ni skulle få vara med och stötta här inga projekt då, allihop henne då med... Så att i pausen då tänkte jag att vi skulle kunna sälja ut lite aktier då, ute i aktier i portföljer och i trunker och väskor i för gängse dagspriser ja, men... ute i kronor och käkar och i avlatsbrev och ja, men, i... Ska du säga? Vad jag skulle säga här? Ja, men du säger ingenting. Jodå. Ja, ja visst. Så nu hade vi liksom tänkt som så då att vi skulle... Det här järnbarnsvagnar då, hon skulle då få trafikersträcka då i Milla Bjus och så... Från Grycksbo till Bjus då. Va?
Ja. Jo, det här, och så det här själva järnvägsbaneprojektet då, här skulle då trafikera byar då liksom som inte har någon som helst ana förbindelse. Då har vi då till exempel Baggare, och så har vi ju Västanberg då med Stängsla och Kuljare. Och Harmsare och Lasare och Stussare och Harmsare och bort över Skärbacken och Lustig. Ja. Och så det bästa, vad namnet anbelanger på det här då? Gryxås järnbaneaktiebolag, då var det tänkt att se. Va? Gryxås? Gryxås? Ja. Har du sagt det? Ja, vi i våran kommitté, namnkommittén hade... Vänta nu, stanna. Gryx, ska ni ha en 5-6 bokstäver ni då? Ja. Och så vi bara ås på två på slutet, va? Ås, va? Ja, ås, bjus är väl en enda fördönade stor ås. Så här blir väl bra? Nej. Nej. Då har jag mycket bättre förslag. Jag ska heta Bjubo Rälsabe. Bjubo! Det blir som det där fördönade VM, Bjubo. Maskotten de hade där, Va? Fridens dagar, nej. Bju, så ni ska träda B-J-U. Och vi ska bara B-O-da, bo. Och bo på slutet är lika. Vi ska väl vara först vid. Bo på slutet, ja. Ni har för någon tokskalla i Gryxbo som heter Bo, vet jag. Vem var som skrattade? Upp! Så där, knappen är stryka. Men nu kommer jag på, nu har jag tänkt ut det här. Grysås järnbaneaktiebolag. Gry blir tre bokstäver och sen får ni sås, SOS på slutet. Gry står för gryningens land, Gryxbo, och sås står för bjus, sås och potatis är hela nationalrätt. Det blir väl bra. Ja, koksade. Nej, nu får det väl vara nog. Vi hade akkurat att det skulle vara Bjubo. Bjubo, vem har sagt här? Bjubo Rälsabe. Grisås. Nej, Bjubo, låt för mycket. Jag ser. Bjubo. Att ni ska resa er upp och vinka hit, och så gör ni inte det. Jag blir ledsen. Vi försöker en gång till. Om ni inte gör som vi sjunger, så släcker vi ner här och ni får gå härifrån. Vi provar nu. Vi är i salongen nu för enda gången. Reser. Da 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 Så det är jag nu när alla har hälsat på alla, så vill vi härifrån scen passa på tillfälle och hälsa all gammal revypublik välkommen tillbaks och all ny revypublik välkommen hit.
Ja, eftersom det var så länge sedan vi var här så kanske det är på sin plats med en liten VDN-deklaration. Vi är ju lite måna om er så att ni inte ska få några sådana här allergiska attacker eller någonting. Så att, ja, lite så här va. De här bänksitsarna som ni sitter på, de har en luftgenomsläppskapacitet på 34 milliliter luft per sekund och kvadratcentimeter sittyta. Och det där är fyra gånger så mycket som EU-normen kräver. Så att det är liksom inga problem om ni har ätit lite olämpligt på eftermiddagen idag. Ja, och stolarna är naturligtvis sittriktighetsprövade och de är tillverkade i bara naturplast, överdragna med naturtyg, vävda av bara naturliga garnfibrer. Mm. Och luften som ni andas in, den är filtrerad och pasteuriserad enligt konstens alla regler. Och programmen som jag hoppas att ni har köpt allihopa, de är tillverkade av det naturligaste av pappersfibrer från naturbruket Stora Grycksbabe. Och till och med trycksvärta, det är bara naturliga färgämnen. Va? Och det är tryckt på såna här svanmärkta tryckmaskiner på Strålins. Värmen är naturligt reglerad till antalet åskådare och aktivitet per enhet. Vid varje ha-ha-ha så strömmar det ju varm luft ur era munnar. Och då behöver inte värmepumpan arbeta. Och sen vi alla applåder, varenda gång ni gör så här va, så frigörs det en massa värme. Och ju mer ni applåderar, ju varmare blir det och ju mindre slipper den här värmepumpen gå och ju billigare blir det på skatten. Det är otroligt. Mm. Men nu har vi lite andra meddelanden också. Peter Karlsson är inte med på den här revyn. Det är faktiskt sant och det är inget. Nej, vi jagade honom flera veckor i höstas men vi insåg snart att det var ganska svårt att få fatt på honom. Ja, men vi har försökt att vända något negativt till något positivt. Våga utan Peter Karlsson kör vi nu. Mm. Tänker vilka rubriker. Arrangör gör vågad satsning utan Peter Karlsson trots att han är från orten. Jajamän, och vi har sett att det gick bra i alla fall. Va? Ja. Annars är han ju med överallt så man börjar tröttna i alla fall. Så han är, det är ju konserter och karnevaler och tv-program och jippon och bygdespel och kalas. Och... Ja, och jag tror han har gått med i någon djurförening för han är ute och åker med några grodor på något vis. Ja. Men du, på tal om kalas så har jag en bekant som anlitar Peter när han skulle fylla 50 år. Ja. Men Peter han glömde bort det här åtagandet. Så att bekanten han fick ställa in det här kalaset. Ja, nu går han och väntar på att Peter ska dyka upp igen. Då. Och det där är 3 år sedan och han är fortfarande bara 49. Va? Men i kyrkan har han väl ändå inte varit, va? Jo du, han har till och med varit i kyrkan. Han har norra Europas enda dispens för att ha kepsen på sig inomhus när han sjunger. Va? Och på tal om kyrkor, hur många i publiken är det som var på högmässa i söndags? Får vi hand upp! Ser du någon? Nej, jag ser inte en enda. Nej, det var glest. Ja, det var det. Eller är det jag som ska byta glasögon? Jag vet inte det heller. Nej, vi får lov att göra en ny handuppräckning. Ja. Är du med på det? Jo, visst. Mm. Ja. Hur många kommer på söndag? Det har varit lite bättre. Ja, lite bättre. Tack Jonsson, känd från radio och tidningar. Men nu blev det tyst. Det enda jag hör är värmepumpen som går då. Hur gör vi då? Ja, hur gör vi då? Då lär vi hitta på någonting som aktiverar alla. Och jag vet en sak som... Ja, det är oslagbart. Det är tävlingar, för det gillar alla. Vi kör en tävling. Vi kör en bubolotto och tar vi lite specialare så här va. Ja, då ska jag förklara lite grann hur, vad det här går ut på då. Då är det så att när ni gick in i lokalen här, ni kanske såg att Acke Falken och oss var där ute vid biljetterna. Och han är otrolig alltså. Han har suttit nu och skrivit ner alla era namn på små lappar. Och lagt dem i påsar här, sorterat dem så fint så att det ska vara lätt att hålla ordning på dem. Ska du berätta hur det funkar? Just det. Och då är det så här att den här påsen som är blå lapp på, det är, ligger lapparna från alla bjursingar. Och sen då i den här med gul, va? Det är alla Grycksbobor.
Och sen ifall det skulle komma någon från Sågmyra så har vi en silverbörsa så där, va. Ja, och sen har vi det här specialljudet och då är det gult och blått och det är, ni fattar, va, så enkelt g och grycksbå och så här, va. Ja, och sen har vi då det här, här är silverfält och silverfält så där, va. Och så kör vi. Ja. Men du har en spik här på ett svart fält. Ja, just det, vi har ett väldigt smalt svart fält. Och det är alltså alla borta för Bjurs och Grycksbo och Sågmyra. Och det är alltså Kvarnsven och Borlänge och det är Ryssland och Sydamerika och Japan finns det många. Ja, Indien finns det många. För dem också. Och där har vi en liten, ja, den här, ifall det var någon därifrån. Så har vi en liten svart burk. Det går skramla någon där nere. Ja. Och ska vi köra? Kör. Ja, vi kör på en gång. Ja, det är vi. Det är nya lager ifrån SKF. Det är otroligt fina lager. Så att det här går ganska länge, va? Har ni lagt i parkeringsvaren och parkeringsavgift? Och det höll på vatten från... Ikväll var det från Grycksbo. Och då ska vi titta. Och var det gul? Och gulapp. Och då är det så här att... Gulapp. Och då är det kvällens vinnare är faktiskt... Göran Finn. Göran Finn, ja, Finn vad fick Göran upp Finn? Vi ger honom en applåd. Göran Finn vill ha en applåd. Det är lite lättare att komma upp här. Göran Finn, finns det i salongen? Där kommer det någon. Välkommen upp på scen. Det är helt otroligt att vi fick en sista föreställning. Då ska du få ett specialpris. Du ska få Bosses hatt. Men det här kan du ha som minne från det där, va. Och sen är det så här att ja, du får faktiskt en resa. Får man på alla sådana här lotterier, vet du. Och då får du ett presentkort. Och så får du en resa ner till Grycksbokrogen. Och där får du ta ut en kurv med mos. Det är rent otroligt. Grattis, hör du. Applåd för Göran. Sitt, sitt, sitt en chop. I afton vänder vi oss alldeles speciellt till dig, kvinna. Handen på hjärtat. Eller snarare handen i dina byxor. Hur har vi det med inkontinensen? För visst var det lite för kallt i bilsätet på vägen hit. Nu har du skrattat ovanligt mycket ikväll. Ja, och nog tittar väl grannen lite för mycket på dig. Har du kanske haft ett litet oförärligt läckage? I så fall har vi lösningen. För endast 388 kronor garanterar vi ett droppfritt liv i framtiden. Mm. Ja, det gör vi verkligen. Med inkontinensstoppen Chaco sätter du stopp på förargligt dropp. Med denna modell förstorad 500 gånger ser du principen. Muffen på plats. Röret gängas. Och den nästan helt obefintliga kranen skruvas försiktigt på röret. För endast 388 kronor får du alla dessa tre delar monterade på ett litet kick. För endast 388 kronor får du ett osynligt rör i dosan, din söta. Du slipper trosor så blöta. Och du? Alldeles som det inte skulle vara nog. Om du beställer inom 12 timmar så får du ta med dig gubben din också. Mm, om du ringer inom 12 timmar och tar gubben din med dig. Så lovar vi. Att för samma kostnad montera in evighetskateten Sonja. Lika enkelt som att byta packning på kranen i köket. Evighetskateten Sonja finns för dig i två utföranden. Rak. Eller om du önskar krökt. Och du? Hälsa gubben din att vi är mycket humana. Vi använder endast de mjukaste gummiklubbor när vi försiktigt knackar in röret. Tänk dig allt detta för endast 388 kronor. Och du? Alldeles som om det inte skulle vara nog. Om du beställer inom 12 timmar så skickar vi med dig fackhandels tidskrift. Rörigt underliv. Som utkommer med fyra färgglada nummer per år.
Och du? Efter det här. Skynda dig till telefonen och beställ tid. Ring oss på Bengt Arvids rör och gynekologi AB. För diskretion och bästa service. Så skynda! Eller fullrinn färdigt väst. Ja, jag var klart här då. Men du då, kom nu då. Våfflan är snart klar nu. Vad är pöjtjen då? Ja, han är ute. Hur går det med våfflan? Ja, men snart klar, sa jag. Vad tar du det tekar? Jag är så trångsjuk, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag tror att du har ont någonstans, ja. Här kan man säga att den har ord på ett vis. Och tänker man att jag har ett runtimöte sett bredvid. Eller spänt på ögonen i. Eller... Men hördu, ta de töcken nu när vi ska te och äta. Hur går det med våfflan? Den är snart klar, lungan där lite. Jag skulle vilja ha ett kvinnfolk där, som jag visste att jag kunde få något mat av. Inte fördönade våfflan och pannkakon och plättan och ungspannkakon utan att karvskiva åtminstone stek någon gång. Fy fallet då. Det är för ingen som vill ha det, Kalle. Okej, jag tar dem för det för att det är du. Han har jag du papper på här du. Jag kan telefonera du vet. Och de kommer som... Tok. Överflån nu. Är det som är det till Söskog till exempel? Hej, fina med fina och mjuka och... Nej. Få fullhändra. Nej. Nej. Jo, säger jag. Det går inte nå här, si. Va? Nej. Jo, men ja. Det går inte, ser du, för... jag skulle följa som hetas var far till hos i. Ja, så kan det gå. Ja. Fler. Agda på Sotlabacken, ser du? Mycket fin. Ja, mjällare och lite magnare, men nu har två dubbla dyngstackar. Nej. Nu är fin, ser du? Nej. Jo, säkert. Jag vet för inte du. Det går inte heller. Vad vet du från här? Ja. Jag skulle följa som hetas var far till hos. Ja, så kan det gå ni inte haspen på. Ja. Iris i backade. Nej. Agnes är bort i Rappgården. Nej. Ester bort på Sand. Ja. Nej. Man, det hörde du, Eskil. Ta en tusan du vill. Fan, det är Toven. Han är inte far åt dig heller. Ja. Så gick det som en gick sen. De har varit senila de där och hamnat på vårdcentralen. Ja, sen hyrde jag ut några lader åt den här ridklubben. De hade hö där. Stod inte jag ute där och rökte en dag och alltihop brann upp. Sen hade inte jag ordnat med försäkringar riktigt heller. Så jag var tvungen att sälja skogen och jorda och gården alltihop. Sen var det ju bankkrisen om ni inte minns. Jag tänkte man tvungen att ta ut pengarna och kontrollera att det fanns kvar.
lade mig i madrassen för säkerhet. Låg och rökte då. Och madrassen brann i app då. Ja. Det är ingfull ändå. Men en sak som jag aldrig har kommit över är att skofabriken la ner. I krona före 5-4 30 för stegen var bra. De gick ju. Åra jag gjorde skor. Oskapligt tid. Åra jag gjorde skor. Skar över läder. Hälkapper med. Skar på en skiva gjord utav trä. Som skulle smörjas in med linolja fin. Då vart borde så bra. De gick ju. Åra jag gjorde skor. Ora jag gjorde skor. Ja, pojken. Ärgan i nunden åt la och dro. Jämt var de osamse, basen fick nog. Och nog fick fabriken som klampa igen. Och jag fick gå hem, här minns jag än. De gick ju, och då jag gjorde skor. Oskaplig tid, och då jag gjorde skor. Äkta! Ja! Ja, kom igen! Ja! Krona pare, 5-4 30 för stegen var bra. De gick ju. Åra jag gjorde skor. Ett litet sagospel som heter Örter i dalen, sponsrat av Vägverket såklart. Min klass i 4BC3D i kulturprogrammet tänkte framföra detta ikväll. Så om ni är klara då, flickor, så kan ni komma fram. Ja. Lugnt och fint var det. Ja. Så fint. Så, men det ser bra ut. Är vi klara då kanske? 1, 2, 3. Vi är några fattiga barn här på vägen. Vi ska köpa läkande örter till mor. Vår far skickat pengar vi har här i vägen. Till gubben i dalen, vi styr våra skor. Vår moder i sängen ligger och sjukar. Vår far måste jobba sitt 12-timmars skift. Han jobbar på dagar och nätter på bruket. Visst gör våran fader en duktig bedrift? Se där, Vita slottet i dalen så stort är. Men gubben som bor där en fulurig fax. Han talar så vackert med munnen som smortlar. Och ser man ej upp, blir man bortlurad strax.
Håll. Se upp med era stövlar, ni trampar ner och skövlar. Trampa sönder gruset på min väg. Jag hörde era steg. Vi är några trötta små barn här på vägen. Vi köper villigt och örter av er. Vår moder är sjuk och helt upp för vägen att taga sig själv ifrån sängkanten ner. Äsch, trista örtesängar. Sa ni att ni hade pengar? Glöm bort att jag var sur och dum och tvär. Kom in, vi gör affär. Vi sa det att mor ligger sjuk ut i sängen. Har ni inte tid så hittar vi strax. Att plocka det örter åt mor ut på ängen. Säg bara till, vi vill låna en sax. Kom, kom, låt saften smaka. Ta en pepparkaka. Säg, har ni mycket pengar i er trunk? Ta varsin syltan munk. Vi är inte såna som tagen mot muta. Vi måste nu handla till kvällen är sen. Till moder så sjuk, vi måste snabbt kuta. Som ligger i sängen så sjuk och alen. Ja men köp tidningar, cigaretter, köp 4 bingolotter. Jag har en liten kiosk här på sidan om, som ingen mer vet om. Här får du pengar till läkande örter. Så skynda till ängen, Lisa och Sven. Sen får vi löpa på kvicka fötter. Vår moder och saknar, det har vi på känn. Jag vill att ni tittar. Kom hit, jag är smittar. Jag säljer guld och stenar helt diskret. Som ingen annan vet. Stanna! Stanna! Jag har firmor gömda av skattmåsen glömda. Ditt pizzar gör de vinster jag får ut. Blir ingen skatt kvar till slut. Men stanna! Stanna! Åh nej! Oj, oj, oj! Nej, just det. Köp mitt slott! Köp mitt slott! För en spottstyver blott! Skänk en slant till hyran min så dyr. Jag från min örtdal flyr. Nej, är det nu mina vänner? Kan ni inte komma fram? Är det väl eller räcker det? Är det både vänner? Ska vi gå en annan väg? Är det mina vänner? Åh! Nej! Jag går! Jag går! Då avgår jag. Jag tänkte att jag skulle passa på att hälsa på publiken. God afton, publiken. Det är så roligt att ni är här. Att just ni kunde komma just ikväll. Jag tänkte att jag skulle ge en liten VDN-deklaration så här. Det blir ingen politik. Ingenting. Vi sjunger ingen 12-versas sång om politiker som har gjort bort sig eller kontokort eller någonting. Inga Salinaffärer, inget sånt. Inga Persson. Inte ens kommunalpolitik håller vi på med. Jag menar, om vi pratar om Inga Lill Persson, vad skulle ni reagera på då? Inga Lill Persson, vem är det? Är inte hon på Konsum? Eller Nisse Nilsson? Ja, Nisse Nilsson, det är ju lite roligt. Vart jag så överraskad liksom, när jag läste att han blev kommunalråd i Falun. Nisse Nilsson tänkte, ja, blev han politiker tänkte jag. Det var ju konstigt. Förr då minns jag då, om man kommer ihåg, då var det ju center i Leksand. 60-tal. Kommer ni ihåg det? Jo, va, ja, visst. Ja, du kommer ihåg. Ja. Kommer ni ihåg Nyhylands referat, det berömda från Colorado 62. Den glider in i mål! Det var ju Nisse Nilsson som gjorde det målet. Sen var han politiker och hamnade i Falun kommunalråd. Mm. Roligt, kul. Eller hur? Ja. Här är nere, förstår ni. Här har vi en mörk skrubb. Där sitter orkestern. Ja. Jukebox! Jajamän! Mm. Ja. De är lite försynta, de vill inte synas. Men jag tänkte att jag ska passa på liksom, och i alla fall och försöka presentera dem. Jag tänkte att den här revyn är en lokal revy och att vi alla har ju anknytning till Grycksbo och Bjurs och så här. Förstår ni? Men den här orkestern var lite svårt att få ihop. Jag fick använda mycket fantasi om jag säger så. Men jag vet på gitarr har vi i alla fall en kille vars anfader
var otroligt känd i Grycksbo förr i tiden. Han gick med spada och grävde en så här bred väg, gångstig, uppifrån Halmsare, uppe i Grycksbo, ni vet, bort till Rogsjön. För ingen ville hjälpa, ingen ville veta av att man skulle ha någon sömmarstug bort till Rog. Alldeles själv gjorde den här. Och här var hans anförare, på gitarr, mina damer och herrar, Kenny Mortensen! Jajamän! Ja! Otroligt fin. Den där ska ni åka på sömman på cykel. Det är helt fantastiskt. 7-8 kilometer kanske. Mm. Sen har vi på bas. Och här var nästan svårast att få ihop med det här anknytningen till Grycksbo. Så här. Jag menar, han har inga här. Inga vänner. Tre. Han har förut, igår hade han två. Idag har han tre. Vad bra. Vad roligt. Värmer mig att du verkligen har fått ihop tre vänner. Men ändå fick jag ihop det liksom ändå, va. Vet ni vad han har köpt för kåk? Jo, han har köpt Kenny Mortensons anfaders kåk i Grycksbo. Mina damer är här på bas. Bosse Larsson! Ja. Ja. Otroligt trevlig person. Ja. Han har säkert många fler vänner än tre. Det är jag övertygad om. Om jag får räkna in mig så blir det fyra i alla fall. Sen har vi en trumslagare förstås. Och det är lite svårt. Han kommer bortifrån en sån där avkrok borta för utanför stan till och med. Har ingenting med varken Bjus, Sågmyra eller Grycksbo att göra. Han kommer bortifrån, vad heter det där du bor? Stråtenbo. Ni vet de här, det här stenramlet de har byggt på den. Det vet ni va? De har bevarat för att det är gruv. Ja, som det. Där bor han, de har byggt på det. Men jag tänkte, hur frin ska jag få ihop här med Grycksbo? Eller Bjus? Men då vet jag. Vet ni vem hans svärfar är, fick jag reda på? Va? Hans Hepen. Pettersson Grandin. En trumslagare tillika. Fortfarande aktiv trumslagare. Han är svärfar åt den här stackaren. Eller nej. Och ni förstår att det ramlande ska vara på de där slaghögarna. Med trummor hela dagen. Hur då? Mina damer och herrar, på trummor. Thomas Jansson! Jajamän! Ja! Sen har vi en, förstår ni, som bor bort i en by som har sån här, eller om de ansöker så får de i alla fall sån här EU, sån här glesbygdsstöd. Övertyg. Bor bort i Tansbo, av alla ställen. Man åker och åker och åker och sen rätt som är så är det en åker och sen kommer det några gårdar. Och där bor han i en stor grön villa som ett, ja, kommer upp bara när man åker förbi det. Och jag brukar tänka så, tänk vad det ska vara dyrt och betala strömmen för det där, eller uppvärmningen. Men han är försynt och snäll och trevlig då. Och sådär då ändå. Jo, otroligt bra pojk. Mina damer och herrar, leading guitar, Leif Larsson! Ja. Nu har jag lyckats äntligen fått ihop det där på något vis. Nu är det så här, förstår ni, att nu ska jag söma ihop det här till nästa nummer. Och det är svårt. Men det var så här i alla fall att för många år sedan så flyttade hit till Grycksbo en väldigt suspekt person. Han hade väl inte alldeles rent mjöl i påsen om man såg på brottsregister och bakom honom. Och han, förstår ni, var med i en grupp som var omåttat populär förr i tiden. Mina damer och herrar. Jukebox medley! Yeah!
you told me, and forever you will hold me. I'm lonely, 'cause you find you praise the Lord. There is only one way you can find it today. I'm lonely, 'cause you find you praise the Lord. Jag gäller sedan 55 och en ensam cell på mitt enda hem. Ska vara inlåst i, rulla på gamla vis eller rulla på något vis kom jag ut ändå. Och nu är jag fri. Mördar Anders, det är jag. Det är jag. Mördar Anders, det är jag, det är jag. Mördar Anders, det är jag. Jag ska halshuggas idag. Enligt Svea rikes lag, ta mig. Barnatro, barnatro. Till himmelen du är en gyllene bro. Barnatro, barnatro. Till himmelen du är en gyllene bro. Kom och sätt dig, raring. Koppla av ett slag. Kanske har du bråttom. Jag tar det långt idag. En öppel. Förstår han spegla bättre ovan där. Ovan där andas morgon. Och där hemma samlas helgonen. Ja, vi ska då förtälja om vår resa här. Vi förstår han spegla bättre ovan där. Vi förstår han spegla bättre ovan där. Vi förstår hans vägar bättre ovan där. Ja, hon funderade väl när jag skulle ha en kopp med kaffe och tre tomkoppar. Så var det dyrt som har vuttit med kaffe på serveringar nu för tio, så lär man ju ha lite med sig och dryg ut med. Fick du betala med korten? Ja du, men jag har ju så svårt att hålla isär med korten så... Jag tror jag betalar med patientkortet det. Ja. Då blir det väl som anast i Melanseda. Jag får gå över sjukkassa. Men du köpte väl något Toblerone för det där kortet nu, Davesha? Vadå? Alltså, det blir någon ny Salin-affär, men jag... Salin? Han har för ingen affär, jobben han på bruket. Du vill förlåt söker och du vet jag tog med till dig. Ja, ja nej, jag har slutat med det här. Ja. Det är så fett bildande. Ta fram mazarinerna du istället. Ja, ja. Höll ju på. Mazarinerna har varit oskapligt dyra de nu. Nu ska du bli gott med lite kaffe här då. Ja, ska man hålla på för den runt på stan på det här viset, då måste man då ha sig en tår ibland.
Jag tog med några vettbrödsbullar jag för att dryga ut det här findupparna. Ja, men vad bra du. Jättebra. Hanna, ser du. Man väver för de har lagt någon sån där återvinningsavgift på foliefarman som de har varit så dyra, tänker jag. Nej, gummer. Nu ska vi vinna stora pengar och tippa på hästarna. Ja. Jag undrar vad man ska slänga dem i för soppåsa då. Vad ska du slänga hästarna i soppåsen? De är folieformade. Här står de inte på dem heller. Men vad pratar du för tok? Ska du få plats med hästarna i folieformarna då? Ja, jag lät det Harry tippa åt mig. Tippa han? Harry Boy. Är du så känd man nu? Harry Boy, vet du inte om Harry Boy är? Nej, måtte inte veta vilken du menar. Jag trodde du menar skarp Harry, men det var för fel Harry. Fel Harry? Nej, Harry Boy sa jag. Det var vålig goda vettbrödsbullar det här. Den skulle nästan kunna tro jag var köpare. Lätta dem ligga framme på köksbordet och törka en stund innan jag gick hit. Men hur var du ett tarven? Hur glufsig i det som man är rädd att du skulle ta löständer i kaffekuppen? Nej då. Strumpa i andra löpet med fricken. Ring in han, jag hävde bra. Han gör goda massarinar han. Och inte har de tårtorna och vinerbröna och rulltårtorna. Jim Frick heter han och han är kusk. Bagare Rättvik. Fricken med strumpa. Jaha, sticker han och han bagare Rättvik. Hästen heter Strumpa. Så. Du, så har vi Werner, ska vi satsa ja, på honom? Ja, ring in han. Han brukar springa bra. Han var han kusk? Nej, häst. Ring in han. Werner, sätter med häst. Hästen heter Werner. Ja. Är du alldeles blåst i huvudet? Nej då, är jag inte alltid. Skulle du kunna tro här? Sluta och jökla, var tyst med så jag kan tänka nu. Och så lyft under med kaffekopparna och bullarna så jag får plats. Jag tänker att jag funderar på att lyfta mig av. Ska du bli en sån här dålig patton du då med mjuka och stora som ballonger? Nej, det tokar. Jag tänkte göra som hon Silvia och flytta upp rynkon på huvudet på något vis. Ja, då behövde hon inte permanent håren och det här. Det blev vågat och fint ändå då. Mm. Tror du det? Ja. Nej, ni pladdrar ju, så här går det ju inte att tänka, eller? Jag tycker vi får hem istället. När går bussen? Inte jag, vi får frågan. Ja. När går bussen till Björs? Nej, som helst. Då säger vi om en halvtimme. Då hinner vi ta tre tår, hörrni. Får vi tre tår? Ja, har du någon kaffe kvar? Jag vet inte, jag träffar ju Sven då, vet du. Då gick vi bakom, vi tog några riktiga. Blanke! Hej! Käringa mig. Hej. Så vi tog några kaffekuppar där då. Vi värmde oss då i pausen. Ja, pausen då, ser du. Hej! Hej du! Du är här kaffe. Ja. Eskil! Eskil! Men nu lär vi ta rätt på. Eskil, lugn inte. Vad är det med han då? Eskil! Vad fridens dagar. På trappen, men hur ska det här? Men vad har blivit med Eskil? Vad tog han väg? Gick han ut? Nu hamnar ni ju bort på... Jag vet inte. Men ni lär att ta rätt på han. Ni kan inte lämna. Så det är han som galles borta. Jo, och trappen utan henne. Har du jätteflat? Men titta! Nej men, Eskil! Vad är du ute på då? Jag undrar var ni tog vägen. Ja men, nej. Sätt det här nu. Fridsdagen. Oj, oj, oj. Han har varit i gammal. Men är det du, Agda? Jag vet inte det här. Men vad roligt att se. Det var många år sedan här. Tänk när vi sjöng i kön för den. Och jag sjöng bariton och du sjöng all... Nej, till sopran. Och syster, det var med och sjöng. Ja, hon sjöng hon. Men inte någon nu längre då, eller? Nej. Och inte. Och vi har ju Linas Alfred här nu. Kan inte ta några ackord så vi kan komma igång och... Ja. Och nu blir det dragspel igen. Vi lever gamla drömmar om tider som har flytt. Vi tänker på den tiden som för oss så mycket betytt. Och vi tänker på det platt
som vi ännu minns. På alla som vi kände som ej längre finns. Tänk på allt som hände roligt nästan jämt. Vi kunde allt om livet, det gamla var ett skämt. Ja, det gamla var ett skämt, ja. Tänk när vi var ung du, Magda. När vi, och, nej, ser du henne? Jänta och pojken, pojken, pojken. Men hur blir det flickade. Stor då? Ja, Stina sinne. Ja. Jo, nej, ja, tänk att vi... Ja. Farfar vill berätta om gamla tider som var. Farmor hon var spätta, jättetuff knutte var jag. I skinnjacka och bälte, båtmössan lite på svaj. Som vägarnas kungar vi vrålade fram på silverpil. Farfar vill berätta om knuttarnas stenhårda liv. Vi oss aldrig tvätta och körde för fort på pinkiv. Och rök från cigaretten drog vi lungorna ner. Och trot eller inte, men utan något filter så rökte vi. Farmor ska nu rätta, farfar är lite senil. Jag fick aldrig sätta mig på din silverpil. Jo, en gång har du... Vi träffades i parken och där under buskarnas skydd. Där klev han på och så blev det som så att far din blev till. Nej, nu Magda, Magda, nu. Ja, nej. Ja, vad man minns olika, olika versioner. Ja, så var det. Eskil, du rökte väl före du och? Nej. Jo. Nej, man är så skräck i ansiktet. Ja, men du verkar inte ha blivit något piggare för att du inte gjorde det, eller? Tänk om jag hade rökt, vad klen jag var då. Ja. Ja, oskapligt klen hade du varit då, ja. Men det var ju förr man rökte överallt. För det var ju John Silver, Ritz och Marlboro, Virginia och Bill och Glenn. Och Kol och Minden, man smög på vinden och vädrade kraftigt så röken försvann. John Silver, prins, den var nog bäst. Bellman blott i fest, ja, och så jul förstås, ja. Ja, tänk hur det var på den tiden. Man rökte överallt, man tyckte det var ballt. John Silver var topp. Ja, så var det ju. Oj, så Eskil. Oj, så. Eskil, titta vad Sven har med sig då. Är det nog kvar? Nej. Ja, kommer ni ihåg för hur det var när vi var på bandyn? Ja. När som bandylaget var populärt, alla grycks på bona höll det så kärt. Det var vinster här och vinster där, man höll sig på toppen i flera år. Våra pappersbojkar var ju så bra, ner på Åbrinken vi ropade på hör. Det var hörnor där och straffar där, och ofta så blåste då man mål för oss.
Bröderna Engholm, ja, Gerhard och Björn. Spela bandy så man rös, spela så man aldrig frös. Liten och pulpen och pudding och plan. Vägga Bergström stod i mål, han for ett i isen som en såpa ål. Men bandylaget det allsvenskans kom, det var som om turen då vände om. Det var missar här, förluster där, för många blev nog tempovök. Och sen gick det som det gick, men vadå, tänk så ofta som man tänker det på. Ner på Åbrinken, för länge sedan, man gläds åt det minne bandylaget gav. Ja, ja. Så är det. Ja. Oj, här var roliga tider. Kommer ni ihåg de där gamla stora husen, kasernerna? Ja, de röda fina. De vita knutarna. Ja, de hade något speciella namn, det var blommor. Nej, nej, nej. Och städer. Städer. Video. Nej, Eskil. Utländska. Paris. Paris. Ja, Barcelona. Ja. Tunisk. Tiden. Kommer ni ihåg den tiden? Minns ni hur som det såg ut? Ni som länge sedan är liven, ni som länge sedan är slut. I kasernen på de flesta stora röda med vit knut. Och man trivdes för det mesta, men så plötsligt var det slut. För det var det slut på lördagstider. Gamla påkar skulle bort. Vad var det för rena tårar som fick sådan riman i? Många har idag de kåk som res där man som barn har bott ut i. Det var hunden, det var tättan, det var slättaten som brann. Älvan, utsikten och snäll, vad det är för många snälla namn. Och det var Tallhöjden och berget, det var gruvan Mats på med. Här kommer Bjurre Bäver, ha ha, ja ja. Jag iglar träd och näver, ha ha, ja ja. Har jag som dammar gräver, ha ha, ja ja. Finns det några snälla små barn här i salongen, då kan ni få kola av Bjurre Bäver. Kan jag slänga lite kola här? Jag kan slänga lite kola här och så. Här kommer Bjurre Fasiken. Nej, nu skiter jag det här. Ja, jag ger blanka fasiken om jag får en karensmånad på A-kassa. Fy fasiken. Men jag kommer inte ur den här kostymen. Nej, jag har ju ingen nyckel till dragkedslåset. Han har Per och Leif gömt. Ja, det är de som har lurat in mig det här. Fy faller då. Det var det mycket bättre jag fått stämpla. Jo, det skulle ju vara så enkelt lätt.
Oh, jäklar, ja. Jag skulle ju bara vara en symbol, heta sig. En symbol för Gammelbjus sokna. Ja, en symbol i det här utstyrsla. Jag säger bara, om en turist fick reda på att jag skulle vara en symbol för Bjus, så såg vi den till han ändå mer, säger jag. Nej, jag trodde jag skulle få vara den där bävern i Kassvägen, ja. Stå där de med dagarna och vinka till folk. Oh, jäklar. Då tog han dit den där grus då, se. Eller sann, eller vad han heter. Det skulle ju vara riktigt konstverk, sa de. Men jag frågar, ja. Är det där stenröset på kullen något mer konstverk än jag, va? Ja, var det fråga. För att inte tala om det där sumprötta som jag har på sig. Alla män och vilse kommer en skepp, eller vad? Åh, i fasiken, varmt här. Och krya gör det, fy fasiken. Per, Leif, är ni henne son så häv fram nyttjön för skjutsingen. Ja, det är Leifs i vårt ekopen och så är det Per då i skivbacken. Är de som har lurat in med den här kostymen? Ja, mensan. Det är de som är mina så kallade handledare då i det här ALU-projektet. I 6 månader ska gå där utstyrsla. Kunna bli förlängt och lätt. Jag menar, i ALU-projekt ska inte vara något bra här. Något trivligt. Och inte tacka hej all. Det här AK-arbetaren för den här till Rättviksvägen. De hade nog fasiken så mycket bättre än jag. Ja, jag skulle då gladeligen ha byggt en Rättviksväg jag och själv. Med bara spåa och skötsar. Var jag slupp det här, Jolle. Fy fasiken. Har jag tur så är det ingen som känner igen mig. Nås orten för utskämt för hela livet. Ungarna och käringar skulle inte vågsa ner på sokna ens. Nej, hej, men nu är det bara att ställa upp sig. Nej, som helst. Om vi ska vinna att den där drive där bort i skivbacken. Eller om den live ska flytta hem och montrar då. Då ska jag vara med och julma. Alltså, Jolle, sen kan du tro är sanning. Nej, jag menar, men liknar någonting ändå, va? Jag ger mig 17 på att jag tar an för er att jag ska föreställa en bäver. Så är ingen av er som har sitter. Han som har gjort den här kostymen, han kunde ha kunnat sitta i en bäver på vykorten en gång. Nej. Nej, jag menar, har ni någon gång sitt en bäver med tacka här skinnluva och glasögon som kastar kolor på barungan, va? Och här ska en fullstor kar göra. Jag menar, är inte idiotiskt? Bjurre bäver, alla barnens favorit. Jo, jag tror fasiken. Men det här rumpan på Pelär ska jag säga. Så fort den vänder arslet här lite så är de där och rytser i stumpen. Ungjäklan. Och skulle en gång stå och våg fram sig lite då för att det klappar en liten flicka då. Nå kan det då ge 17 på dem där och rytser i fel stump. Och då blir det bäverskrik, det kan jag säga. Men det värsta är att de har hotat för länge och över hela sommaren. Ja, visst 17. Det ska ju vinna Sörtes före VM då, se. Och då ska jag vara med och vara en tackande VM-maskott och upp runt av Jolme, va? I faller då. Oh, jäklar mamma. Jo, jag ska bli före VM, se. I Flohölm. I tuppgalning. Oj, oj, oj. Då så Jolle här så kunde fast bra där då. Mitt ju som behöver skrik då i falsett och så tuppans galningar då. Han har bort det för liv då och så vår björnare varje försvunn från Flohörn på fler mils håll. Så han kunde bli lugn för här då, Nisse. Åh, fy fan, så kan vara krig. Nej, fy faller. Nu ska jag gå och få något i mig, tror jag. Och här går för land, jag menar, det får nog i sig, men jag säger, det får nog ur sig. Mm.
Ja, du kära Siv, då är det bara du och jag. Ja, äntligen. Nu var det länge sedan. Visst var det. Sist vi var här, då var det väl den här förra ägaren som hade det här stället. Vad var han? Ja, du har ju inte varit här, nej. Sen den gamla, han som var så väldigt populär. Ja. Ja, men den här nya ägaren, han är väldigt bra han också, ser du. Jaha. Jo då. Abbas, jättetrevlig. Men du förstår att nu var han tvungen att åka tillbaks till sitt hemland för de skulle ha en sån här stor släktträff. Ja, ja. Och den skulle ju pågå inte bara ett par dagar utan var flera veckor. Så han har varit tvungen att leja ut den här restaurangen då. Och jag höll på att få en chock när jag hörde vilka två som skulle stå för den här restaurangen de här veckorna. Jaha, vilka då? Stig och Lennart. Men det tror jag. De där du var tvungen att avskeda. Ja, när firman började knäa och det var väl det bästa jag har gjort. Ja, det var det verkligen ingen förlust. Nej, de där två vet. Man behöver bara tänka på Lennarts matlåda och det vänder sig i hela magen. Vet. Ja, och de ska jobba här nu. Och han står där inne nu vet. Ja, bara det är bra mat och hygglig service. Ja, vi får se. Titta, nu kommer han visst. Och hur skulle ni ha en då? Är det inte Stigs röst jag hör? Men hör på det bättre, du tar drar. Ja. Är det fruar du har med dig eller tar jag fel den här gången då? Nej. Här var du Lennart då? Lennart han är inne i kyrkan på lärare sig lag mat men sist jag såg honom att han tappade vitlöksburken. Ja, vi skulle väl vilja se på din matsedel. Har ni kommit hit för att läsa? Jag trodde ni hade kommit hit för att äta jag. Ja, men vad bjuder du på ikväll? Då säger jag så här att här bjuds ingenting. Ja, men vi skulle vilja veta vad ni har för mat. Lennart, vad har vi för mat? Köttbulle! Köttbulle har vi. Köttbulle. Ja, men ni måste väl ha någonting annat? Nej, här dagens rätt, rätt och slätt. Ja, men köttbullar, det kan vara gott. Vi tar den. Det blir bra. Vi tar köttbullar då. Köttbullar var det, ja. Kött. Ja. Men du, Siv, du brukar ju gärna vilja ha en liten assiett för huvudrätten. Ja, tack hemskt gärna. Har ni assietter? Lennart, har vi assietter? Vad är här för? Ett mål, allriket, grabbar. Köttbullarna på dom. Undrar om du skulle ha köttbullarna på de där kassetterna? Naturligtvis inte. Vi hade ju tänkt oss någonting enklare före köttbullarna. Aha, har vi något enklare före köttbullarna? Ost! Ja, vi har ost! Ost, ja, men det brukar väl finnas lite olika skätter. Har vi olika skätter, Lennart? Ja, vi har rundiga, rundiga, flammiga, flammiga. Kan ni ha ost på allihopa? Är det för duga ostbricka? Vi tar den. Ja, men då skulle det vara ost på en liten tallrik eller skulle det vara ost på en bricka? Jag sa ju ostbricka. Aha, ja. Ja, och någon efterrätt vill ni väl inte ha? Jo, oh. Tack. Lennart, vad har vi för efterrätt? Glass! Vi har glass. Ta det. Det blir bra det, Stig. Fråga inte om det ska vara någonting att dricka. Ska ni ha något att dricka? Ja, Siv skulle gärna vilja ha ett glas vin och jag tar en stor stark. Nej, inte med på nätin på dagen, förstår du. Du får en pommack och rammen får en ramlösa. Så blir det. Ja. Härligt ställe. Titta. Hallå där, ursäkta att jag säger, men är inte den här bordstuken lite väl smutsig? Det vill då, jag inte äta på. Då lilla damen säger jag så här att på den här restaurangen så äter vi inte på duken, vi äter på tallriken. Varsågod, det var glassen. Jag tar ut lite sult här. Glass vill vi väl inte ha nu, eller Stig? Ja, men annars så smälter han. Vem var det som skulle ha pommack? Varsågod. Stig! Ja, vad är det nu? Jag bara
Missmör. Nej, vet ni vad? Nej. Den vill han ta. Då var det klent med köttbullarna, men ni får äta sås och potatis. Just som vi gör i bjuden sås och potatis här som vi farmor ägat här. Jaha, så hon gillar köttbullar hon? Nej, då har du väl ätit dem förstås. Men du Lennart! Nu hittar jag vitlöksburken, han låg i såsen. Nej, vad är det här? Jag sänder inte en minut till. Be att få betala. Stig! Ja, vad är det nu då? Vi vill gå härifrån. Kan du hämta notan? Ja, du kan få en sån här fönster. Ja. Ta av den där löjliga, men... Det blir 785 kronor. 785 kronor? Ja, vatten 40 kronor, glass vill ha 50 kronor för, och sen har vi sås och potatis en 100-lapp. Och sen hade jag ett felslag från förra bordet 220. Och sen så vill jag ha 200 för salt och peppar. Nej, 200 för salt och peppar? Ja, minns jag väl hur du saltar dina räkningar när jag jobbar åt det. Nej du, som sagt var, det var nog bättre här förr. Mycket bättre. Nej, det var inget bra. Nej, det där var inget vidare. Då får vi tänka tillbaka några år. Ja, det var inte så särskilt länge sedan. Det var bara några år sedan faktiskt. Så verkade ju herre Grycks på en liten man som mycket snart blev omåttligt populär. Alla, gammal som ung, tog honom till sitt hjärta och vårdade honom ömt. Men så en dag så var han plötsligt borta. Ingen visste när han for eller vart han tog väg. Men ännu kan man i andan om se hans bugning och framförallt höra hans stammande. God dag. Välkommen hit. Varsågod, sitt. José, var tog du vägen, José? Med bugning och leende. Du bad oss sitta, José. José, var tog du vägen, José? Där fick vi sitta till tre och bara trivas och se. Och blev vi av ölen så trötta, så ögonen stirra i kärs. Då de oss under armarna strötta och kussade hemåt förstås. José, var tog du vägen, José? Du köpte mässen bredvid. Det blev nog knäcken, José. Din pizza kan hända på botten. Ditt vin kanske var lite surt. Yeah.
sa hon fel. Kan trolla inte José. Kunde väl någon gång hört av dig? Jag ring. Levererad från kartongfabriken Grycksbo AB. José, vart tog du vägen, José? Du kunde höjt dina tre, så du fått pengar, José. José, nu tar du in andra res, av sådana kan han bli se. Som tur är har ju Abbas kommit tillbaks, så att ni ikväll kan ni beställa lite biljett och få en fantastisk teatersupé om ni orkar och går dit ikväll. Ja, ni kan köpa i pausen. Annars finns det kaffe ute i matsalen där som vi säljer, och lite godis och sånt här och läsk. Nu tar vi lite paus på en sådär, vad ska vi säga? 20 minuter. Vi tar 20 minuter. Ja, det blir bra. Tack!